Vi vill välkomna Joakim Morath, vd på Feelgood. Så att det är bara att sätta igång. Vad bra. Ja. Hej allihopa. Joakim Morath, jag är vd för hälsoföretaget Feelgood. Traditionellt så jobbar vi då med företagshälsovård. Jag vill direkt egentligen berätta lite grann vad vi gör. För de flesta tror ju att företagshälsovård det går att ta blodprov och så cyklar man lite och så syns vi om 2 år. Den världen har förändrats väldigt, väldigt mycket. Det vi jobbar idag det är stöd till chefer, stöd till medarbetare, stöd till organisationer och självklart kan vi gå in i vissa medicinska bitar. Men mycket beror ju på att arbetslivet har förändrats så pass mycket. Traditionellt så har vi också tänkt att vad är riskerna på arbetslivet? Ja, för 30-40 år sedan då var ju risken att du förlorar en fot eller förlorar livet i produktionen. Men idag ser vi förändringen istället att vi har ett gränslöst arbete. Det tar inte slut fredag klockan 17 och så går man hem och så kan man inte bli kontaktad. Utan du finns på mejl, du finns på telefon, du finns på olika medier, sociala medier som har med ditt arbete. Arbetslivet går in i privatlivet och det skapar stress och en helt ny situation för de som jobbar. Men också för oss. Och det betyder att vi som jobbar med företagshälsovård och hälsofrågor måste också anpassa oss till det här och möta de behov som finns där de finns. Så jag tänkte prata ganska lite om företagshälsovården i sig idag och prata om andra tjänster vi jobbar med, framförallt de digitala vägar vi är på väg ut i. Grunden för vad vi gör, som sagt, är att se till att människor mår bra och då vår vision såklart är att ha Sveriges friskaste kunder. Och vi vill ju få ett arbetsliv där människor mår bra och kan vara produktiva. Lyckas vi med det då? Ja, jag skulle vilja säga att vi är ganska bra på det, men vi är kanske lite mindre bra ibland på att berätta om det. Vi har många kunder vi har jobbat med mellan 10 och 20 år. Volvo Cars har vi nu jobbat med 17 år. Och det är ett djupt förtroende från dem att vi får vara så nära med dem och jobba med deras medarbetare över hela Sverige för att just se till att de får så pass bra arbetsmiljö som möjligt. Men idén är att vi ska hitta innovativa hälsotjänster till alla arbetsgivare och alla medarbetare, men också till privatpersoner. Och det ska vi prata om lite mer idag. För att få till det här att fungera då, så har vi 8300 kunder i Sverige. Det är alltså de företag och organisationer, det är både privata och offentliga företag. Och för att bara ta bort en fråga direkt. Vi är ett välfärdsföretag, men vi har ingen offentlig finansiering. Vi är finansierade av våra kunder. Ska jag definiera oss lite grann så är vi också ett konsultbolag. Men vi har legitimerad personal. Läkare, psykiatriker, psykologer, sjuksköterskor och så vidare. Och vi debiterar per timme eller per projekt. Men vi är inte några landstingspengar eller regionpengar som det heter nu. Till vår hjälp har vi 750 väldigt duktiga medarbetare. Som stödjer då de här 8300 arbetsgivarna. Och de tillsammans har idag över 825 000 medarbetare som är anslutna till oss. Vi har ungefär 330 000 besök per år på våra enheter. Och vi finns på 120 platser i landet med vår leverans. Vi har drygt 60 egna enheter och så har vi partner på 60 orter. Några frågor så här långt? Då tutar jag på. Så, när någonting händer, vad är det vi ska göra då? Man går in i yttre ringen. Rehabilitering och ohälsa, krishantering, första hjälpen när någonting verkligen händer. Det är ju jättebra, det ska alla självklart ha. Men det är ju inte målet att hjälpa till när det händer. Jag kan reagera väldigt starkt ibland när våra kära politiker säger att ja, Försäkringskassan gör krafttag nu. De är och jobbar med de som är i tidigt sjukskrivningsskede. De har bara varit sjukskrivna i 90 dagar. Jag skulle gärna vilja säga att vi pratar om 90 dagar före någonting händer. Och för att lyckas med det då, så och få en kalkyl som håller. För jobbar man med de här reaktiva händelserna så säger all forskning att investerar 100 kronor så får du som arbetsgivare 100 kronor tillbaka. Liksom, när du ser till att få tillbaka folk så fort som möjligt i arbete. Men om du börjar jobba med det systematiska arbetsmiljöarbetet, du har en plan för vad du ska göra, du reviderar, du har de policies vi har så att det skapas en struktur till det här. Och så adderar du på att jobba med ledarskapet. Och ledarskapet är ju ganska hårt ansatt idag. Det är tufft att vara chef. Ser man till att ledarna får verktyg och det stöd de behöver för att bli bra chefer.
kombinerat med medarbetarna får det stöd de behöver och i sina yrkesgrupper, men också möjligheten att påverka, så börjar vi närma oss till det vi kallar en hållbar hälsa. Och för oss är det naturligt att jobba på de här stegen just för Sveriges friskaste kunder. För att lyckas med det där, då har vi en metodik som heter Feelgood-metoden, och den tänkte jag inte gå in idag. Några av er känner igen sen tidigare, och när jag sett det då har jag gått igenom metoden. Är det någon som är intresserad så kan ni gärna komma efteråt eller boka ett möte så berättar jag mer om den. Men vi har en arbetsmetodik självklart för att nå hit. Men jobbar man med de här frågorna på ett adekvat sätt där, så börjar du jobba förebyggande, så får man faktiskt tillbaka de här dubbla pengarna. Och börjar jobba hälsofrämjande långt här inne och se till att saker inte händer, så får du ungefär 3 gånger tillbaka till din investering. Får man nu det här då? Ja, vi redogjorde här om året i en rapport. Då hade Malmö stad satt sina egna controllers och räkna på det här. Och de tog en viss del av Malmö stad som har gått igenom en massa projekt för oss. Den där 3 kronor var betydligt högre. Men vi håller oss till forskning normalt, säger 3 gånger insatsen. Så, det här är varför många företag jobbar med det här långsiktigt. För man vet att det får en väldigt bra ROI på det hela. En liten recap innan vi går vidare. Hur gick det 2018? Vi tyckte det gick bra. Vi håller oss på en hög nivå. Vi jobbar ganska hårt i våra investeringar, i våra digitala lösningar som vi strax ska prata om. Vi förvärvade Hälsa som var 4 på marknaden. De gick in i vår verksamhet 1 januari. Och vi höjde vår utdelning med 50% och vi har idag en direktavkastning på drygt 4%. Man kan säga lite kort här att grunderna för det att vi har varit framgångsrika de sista åren och förbättrat oss, det är att vi har jobbat mycket med kvalitet och effektivitet i det vi gör. Men att hålla ordning och reda, det är de som har lyssnat på mig för Feel Good Way. Vi har strukturer för hur vi levererar våra tjänster. Som sagt, finns man på så många orter, vi har så många besök, så många kunder. Då gäller det att ha tydliga strukturer för hur vi levererar, hur vi återkopplar till kunder och hur vi tar betalt. Resursstyrningen, ja, vi är personaldrivet. Så att vi optimerar den och har bra effektivitet och produktivitet och engagemang är ju också en nyckelfaktor. Och så jobbar med det här med kultur och ledarskap är ju jätteviktigt. Vi jobbar ju med människor, vi jobbar med människofrågor, vi ska ju faktiskt få människor att må bättre. Kunder och upphandlingar, ja, vi har blivit väldigt bra på det. Ni kan väl se, ni som läser våra pressmeddelanden, det är ju att vi börjar vinna våra upphandlingar på kvalitet och inte pris. De flesta av oss som jobbar med offentliga upphandlingar, det är ju väldigt prisdrivet. Vi börjar se kvalitetsparametrarna komma in starkare och starkare. Och där har vi faktiskt varit väldigt framgångsrika de sista åren. Så förra året, vi ska inte hänga kvar. Vi höll oss på den nivån vi låg. Vi fortsätter att investera i vår digitala utveckling. Vi har en stark balansräkning. Vi har en bra soliditet i bolaget. Men det är lite historia. Vad är då företagshälsovård och vad är vi lite grann på väg? Det är lite basfakta. Vi har ungefär 4,5 miljarder i vår marknad. Och där jobbar vi med vaccinationer, rehabilitering, ergonomi, stödsamtal. Mycket av det här är de tjänster vi har jobbat med historiskt. Men så börjar det komma in det här med grupputveckling, organisationsutveckling. I digitala vårdtjänster, medarbetare, enkäter, beroende rehabilitering. Vi är till exempel idag delägare i Nämndemansgården som är en av de främsta leverantörerna av beroende rehabilitering. Med både internat och dagcenter och så vidare för att komma åt alkohol- och narkotikaproblem. Vi ser sjukvårdsförsäkringsdelar, produktförsäljning. Det finns massa runt omkring oss. Och vi har blivit ganska framgångsrikt att stabilisera våra tjänster inom företagshälsovården. Och så har vi börjat titta lite grann om det här. Och det är väl dit jag tänkte att vi ska komma nu. Självklart är det är väldigt vanligt idag att alla som jag, som är chef i företagen, pratar om att digitalisera sig. Men vi hade ett väldigt stort behov. När jag började prata om vår digitaliseringsresa för 2,5 år sedan med mina medarbetare, vi åkte runt och pratade hela landet.
så brukar jag dra ett exempel. Att när jag deklarerar, jag är ju tjänsteman, det är ganska enkelt, jag gör faktiskt det på telefon, så går det ganska fort. Men ibland kunde det ta längre att boka om en tid hos oss. Alltså vi behövde ändra våra flöden. Så vi har ju börjat med att jobba mot våra kunder, de som beställer sina tjänster, och sen kommer vi till de som ska komma till oss på besök, våra kunders anställda. Och det vi vill göra, det är möjligt till ökad närhet. Det är mötet mellan människor som är viktigt. Vi vill skala av alla de delar som vi kan automatisera, som inte behöver bli belastande. Telefonsamtal, brev, utskick, boka om, boka av och så vidare. Så jag tänkte ge några exempel på det. Det är väl lagt färdigt. Ja, vi har haft ganska länge webbaserade videobesök. Det känner ju alla till hur de går till. Mycket, det som fungerar väl hos oss än så länge, det är när man har återkopplingssamtal, till exempel med läkare eller psykolog. Vad har hänt sen sist? Är det någonting jag behöver tänka, eller en återkoppling på något test eller liknande? Då fungerar det väldigt, väldigt bra. Jag tror att det kommer växa, men människor behöver också vänja sig vid det. Vi har olika stress- och livsstilsprogram. Vi kommer börja bygga in det här också nu i vår kundapp, alltså de som kommer till oss. KBT online. Många KBT-tjänster och program är exakt lika framgångsrika digitalt som de är vid fysiska möten. Det är väldigt lämpligt att jobba med dem här. Olika träningsprogram såklart för våra kunder. Sen kommer vi komma in till det som heter Feel Good Plus. Det är vår nya digitala vårdtjänst som lanseras här i dagarna. Vi har pratat om den lite tidigare, men jag tänkte gå igenom den strax. Sen har vi vår webbportal. Det är för våra kunder. Man ska kunna beställa, man ska kunna se vad ens medarbetare är, boka om, se sina avtal och så vidare. Sen har vi tillsammans med ett företag tagit fram en ny medtyp av medarbetarundersökning. Istället för att man får sina 70 frågor i november, så får man svar från ledningen i februari att det här ska vi jobba med, och så är plötsligt ett nytt år och så har man inte hunnit med. Så har vi en undersökning som man kan göra på veckovis, månadsvis, dagsvis, vad du vill. Men man kan pusha ut i jämn takt, kanske inte alla frågor. Men utifrån de frågor du svarar eller ger som medarbetare, så får du också förslag på vad du kan göra för att medverka till den här förändringen. Alltså vi tar bort mycket av passiviteten i det hela. Det här kan man ju sen kombinera med de andra medarbetarundersökningar vi gör när det gäller mer den fysiska och psykiska hälsan. Digitala utbildningar, väldigt framgångsrikt nu. Vi har ett litet team som producerar allt. Vi gör det själva. Och det betyder att vi kan standardisera mycket av utbildningar. Istället för att vi bjuder in folk så här och en hel dag, så kan man göra det digitalt under 30 dagar. Det är aktiva plattformar där man som chef kan se vilka medarbetare är igång, hur långt har man kommit. Och när, så får man ju tenta av kanske lite grann sina kunskaper. Och så kan man ju samla sina timmar om det är nödvändigt. Och det här gör vi mot många av de svenska storföretagen idag. Och det här är någonting vi ser kommer växa ganska mycket. Webbinar känner till, och så har vi sjuk- och friskanmälan. Såklart, digitalt. Webbportalen, jätteroligt. Vi lanserade den sent förra hösten. Det har växt väldigt, väldigt fort. Och det är för de kunder som beställer våra tjänster, HR, chefer och så vidare. Och där finns ju all möjlighet för dem att både se på webb eller på sin app och att följa sina medarbetare, ställa frågor, få rådgivning. Allt det där som förut var tvunget att ta oss massa samtal och massa mejl sköts direkt egentligen in här i systemet. Det jag skulle ge en liten eloge så där, för det är inte alltid de får i den offentliga verksamheten, men några som verkligen varit snabba, det är våra offentliga kunder på att ta till sig där. Lite trögare på den privata sidan, även om de är igång, men de som verkligen har varit aktiva, det är cheferna i den offentliga sektorn, och de använder den väldigt, väldigt bra. Och det är roligt att se. Ja. Vi har tagit fram en feelgood-app som ska gå till de som besöker oss, alltså de enskilda medarbetarna. Och vi har 825 000 kundanställda idag, och det ökar och ökar. Vi vill ju hitta andra kontaktvägar med dem. Vi har över 300 000 besök av dem per år också. Vi vill ge dem nya tjänster. Och det här blir deras väg in till våra digitala tjänster.
Idag får alla som kommer till oss ett sms. Hej, du är inbokad hos syster Anders den 29:e klockan 15. Vill ha mer information eller liknande, klicka här. Då kommer man komma in i en ny app. Där kan man boka om sina tider och aktivera sig. Och det vi kommer lansera nu är det vi kallar Feelgood Plus. Det här är en digital vårdmottagning inklusive operationer, men vi ser det som en förmån för medarbetarna. Vi ser att det här är ingen sjukvårdsförsäkring utan ett typ av abonnemang. Och vi är först faktiskt på den svenska marknaden att komplettera företagshälsovården med även det som inte är arbetsrelaterat. För det vi jobbar med normalt är det som är arbetsrelaterat. Frågan jag får väldigt mycket. Kan ni ge oss en lätt vård? Kan ni ge oss tillgänglighet till vård? Det gjordes 550 000 digitala vårdbesök förra året. Det är de unga människorna som är där främst. Småbarnsföräldrarna i de stora orterna. Och mycket är precis som det står här. Man ser som en lättnad i livspusslet att få till det här. Men om man tittar på de idag som har sjukvårdsförsäkringar, så alltså sitter lite högre upp i hierarkin. De har möjlighet att kanske få en operation i tid till exempel. Och kanske få till ett fysiskt möte med läkare lite snabbare. Och nu försöker vi skapa någonting som alla på företaget kan få del av. Och den anställdes familj. Så här har du både vårdärden, operationer och de du lever med för att koppla in på det här. Och där vi ser att, ja, alla vet möjligheten att få tag i den enkla digitala vården idag. Men det gäller ju också att få möjligheten att få kontakt med läkare. Du har en menisk du behöver fixa idag. Idag är väntetiden 7 månader i Region Stockholm. När du har det här kan vi ordna inom 14 dagar utan kostnad. Kommer strax till det. Mm. Och det här gör vi tillsammans med i nuläget med Doktor 24, Aleris X, och vi gör det med ett bolag som är Swedish Medcare. När det gäller de här vanliga digitala vårdbesöken så har du möjlighet att få prata med läkare, psykolog, fysioterapeut och personlig tränare. Så det är vi har försökt bredda utbudet lite grann. Du loggar bara in med mobilt bank-ID. Du kan registrera din familj i det abonnemang som kommer, så kommer du och din partner och dina barn kunna registrera sig in. Vill du boka en operation så kommer du bli kopplad till Swedish Medcare, och vi har då under ett antal år utvärderat ett antal olika sjukhus inom Europa. För det vi ofta som svenskar inte vet om, det är att vi har rätt att ta med oss de pengar som är avsatta i landsting eller det som heter regioner idag för operation, åka till vilket land vi vill inom EU, ESS och få operationen gjord. Vi kan åka till Tyskland, Finland, Riga, Frankrike och få dem gjorda. Om du har en menisk som är dålig idag, det är 7 månaders väntan i Stockholm, och så hittar vi på att i region Västra Götaland är 2 dagar, så måste du ändå vänta garantitiden 90 dagar innan du får åka till Göteborg och fixa din menisk. Men du kan åka utomlands och göra det imorgon så länge du har en remiss. Landstinget står, jag tror det är meniska för mig, att det är ungefär 79 000 kronor avsatt. De står för den kostnaden, ingenting mer. Och vi har samarbete med ett par specialistsjukhus som är inriktade på vissa typer av operationer. Och väldigt fina via då Swedish Medcare i bland annat Riga. De sköter ju bland annat många av friidrottslandslagen och ishockeylandslagen och deras operationer. Och vi tittar ju på bredda det här. För det finns en möjlighet att komma ut. Och det här betyder att alla kan få tillgång till snabb operation utan kostnad till väldigt kvalificerade sjukvårdsorganisationer. Mm. Fokus framåt ligger väldigt... Tack. Efterfrågan på våra tjänster, de bara ökar och ökar. Och det är ju framförallt att vi ser...
den här gränsdragningen mellan arbetsliv och privatliv, den är på väg att suddas ut. Behoven blir bara större och större. Vi behöver stödja cheferna, vi behöver stödja medarbetarna. Och vi ser att den här efterfrågan kommer fortsatt öka. Det är fortsatt höga sjuktal och det är det enklaste att titta på. Och det är arbetspåverkade ohälsa som börjar bli fokus. Vi pratar om det här att arbetsrelaterande, men det är mycket som påverkar hur man lever sitt liv. Och det gör ju även ditt privatliv. Och där kan vi hjälpa till. Och det gäller att skapa balans i livet, och det har vi pratat om. Och när vi gör våra stora undersökningar så över 75% säger att de kommer att ha ökade behov framöver. Men vi måste ju också följa och anpassa oss till de behoven, och det är det vi har tittat lite grann på. Och tyvärr, den organisatoriska sociala arbetsmiljön blir faktiskt större och större problem. Men det är för att arbetsmarknaden förändras ju väldigt, väldigt mycket, och det gör väldigt, väldigt fort nu. Vi får en ny generation som har ett helt annat sätt att hålla kontakt med varandra, att socialisera och synen på arbetslivet. Och där måste vi kunna hjälpa till, och vi som sitter i rummet hjälpa dem att komma in på ett bra sätt i arbetslivet. Våra fokusområden i år, lite kort. Vi kommer fortsätta driva rätt kraftigt vår digitalisering för att möta våra kundbehov. Och vi gör ju all vår utveckling i samarbete med våra kunder. Sen är till stort och helt driven av våra kunders önskemål. Kunderbjudandet, vi måste hela tiden anpassa till förändringarna som kommer. Och vi vill fortsätta med att utveckla företagshälsovården med lönsam tillväxt. Vi kan titta på vidare kanske på lite förvärv som vi kommer in. Och vi kommer fortsätta titta på intressanta förvärv både inom FOV och i angränsande områden. Första halvåret, jag vill säga direkt, vi fick ju lite nya redovisningsregler som heter IFRS 16. Om inte alla känner till det så bör ni sätta in det, för det betyder i vårt fall att alla hyrorna åkte längre ner och avskrivna ökade. Det gjorde att EBIT åkte upp och soliditeten åkte ner lite grann. Vi håller takten, vi klarar våra investeringar bra, och jag tycker vi håller takten i ett plan när det gäller våra resultat. Så jag är nöjd, men vi fortsätter att investera i våra utvecklingsprojekt, men lyckas hålla bra balans. Vi tog in hälsa per 1 januari och det har gått bra. De har bidragit positivt från och med andra kvartalet till resultatet, och det är lite snabbare än vad jag trodde. Det sista, hinner jag med det? Vi startade för 2 år sedan någonting, ett pris som heter Sveriges friskaste företag. För jag var lite trött på när jag var ute och när jag följde media att alla säger att det största problemet vi har idag är arbetsplatserna. Folk mår så dåligt och så vidare. När vi tittar på det så såg vi att arbetsplatserna är de viktigaste friskfaktorerna. Sen såg vi alla duktiga arbetsgivare. Det finns förbaskat många bra. Sen jag kom in, och jag jobbat med här många år, men i 9 år. Men jag är förvånad över hur många som lägger så mycket kraft på sina medarbetare. Jag skulle säga att många av våra stora industriföretag lägger mycket pengar, mycket kraft på att ta hand om sina medarbetare. Vi kände att det finns så mycket goda exempel, så det här vill vi komma ut med mer. Så vi instiftade Sveriges friskaste, och vi känner att vi vill visa att det går att göra saker bra. Det finns många goda exempel, och vi vill visa på dem. Och vi får ut mer kommunikation kring detta. Så förra året så vann ju Byggmästaren i Skåne, ett byggföretag som växer som det knakar, men lite ovanligt, de drivs av kvinnor. Bra tillväxt och framförallt låg personalomsättning. Lätt att hitta personal, personal som mår bra, vilket är inte alltid helt vanligt inom byggsektorn. Och så kan ni ju se, vi har ett antal finalister runt om i landet. Kort om det. Och känner ni att ni jobbar på en bra arbetsgivare, gå in på Sveriges friskaste företag och anmäl er arbetsgivare. Så, det är en förändrad värld. Vi kanske inte förlorar foten lika ofta på jobbet idag, men folk mår dåligt. Arbetslivet är en del av hela livet. Det är både fredag kväll och måndag morgon. Ibland har vi svårt med gränssättningarna. Vi får ett annat arbetsliv. Och mitt i det där står vi, det är väldigt roligt, för vi har ju allting. Vill du ha träning? Vill du ha psykologer? Vill du ha arbetsmiljöingenjörer, ergonomer? Vi kan ha det hela bredden. Och nu digitaliserar vi också vägen in där. Så, nu har jag pratat. Tack så jättemycket, Joakim. Det var inte så mycket fokus kring kanske det traditionella idag. Nej. Den marknaden växer inte lika snabbt som de angränsande områdena som du pratat om. Och då tänker jag,
Hur tar ni er in på de angränsande på enkla sätt? Är det värt att investera organiskt? Tittar ni mer på förvärvsdelen? Och om du sätter i perspektiv till den avkastning ni får i dem? Grunden är ju idag att vi har 8300 kunder. Vi har 825 000 kundanställda. Vi har en bas att jobba med. Så egentligen är det två delar beroende på vad vi går in i. Och jag menar, uppenbarligen så har jag tyckt att ett bra sätt att öka samarbete med Nämndhamnsgården. Då har vi köpt in oss hos dem. Och i och med att vi fortfarande idag jobbar, vi har ju jättemycket alkohol- och drogfrågor. Det är ju enkelt så här, 10% i en organisation har beroendeproblem. Det betyder att jag har över 80 000 medarbetare som har någon typ av beroendeproblem bland mina kunder. Det är klart att jag behöver närma mig där. Och har jag börjat i den marknaden så vill jag gärna växa i den marknaden såklart. Mm. Ja, visst. Och om man tittar mer på den potentialen som digitaliseringen har här för er och intressant med nya appar och liknande. Jag tänker, hur jobbar ni för att på något sätt migrera över era befintliga kunder? Hur lägger ni fram det mot kund för att de ska komma in i appen i en annan typ av abonnemangsmodell och den potential det ger för er? Det är två delar. Vi har ena där vi gör direkt mot våra kunder. Vi har idag börjat informera våra kunder möjligheten till exempel att få Feelgood Plus. Då kommer vi gå via företaget. Men sen får vi också en direktkontakt i och med att nu alla... Man kommer till oss kanske man gör en hälso- och livsstilsundersökning. Man svarar på 142 frågor. Det gör man på telefonen till exempel eller på datorn. Då bygger vi en egen miljö, en egen app för dem. Då skapar vi en egen relation. Och vi har över 300 000 sådana relationer per år. Kan vi börja få dem att kan vi börja kommunicera med dem direkt och inte bara via företaget? Utan vi kan ge dem andra värdefulla saker. Då har vi ju möjlighet att få en väldigt stor annan kundbas ganska snabbt. Har ni fått en del feedback redan nu i det här stadiet kring användandet av appen i någon betaversion och liknande där? Nej, vi har testat lite grann och det känns bra. Mm. Är det från kundsidan eller internt mer? Nej, eller? Kundsidan. Mm. Och jag vet att du och jag har pratat om det här tidigare, men ni levererar ju ändå någonting som ger resultat. Mm. Ger resultat för arbetsgivaren, för arbetsgivarens anställda. Finns det något sätt att få in en resultatbaserad intäktsmodell i det här som också kan vara lite skala i? Vi har ett stort svenskt företag, jag tänker inte säga vilket, men jag satt med det här om året och så sa jag, kan vi ta en revenue share? Och så, nu ska jag inte säga namnet på en. Så säger han bara till mig, Joakim, vi höjer dina priser 2%, men glöm det där. Mm. Det är ju så här att när vi har jobbat med Volvo, Saab, Skanska, NCC, vi har jobbat med dem över 10 år. Och har man så många anställda så kan ni räkna ut att det är ganska många miljoner de lägger ner varje år. De har ju förstått effekterna. Kan vi hålla nere sjuktalen med någon procent på den personalstocken? Kan vi öka medarbetarnöjdheten några procent till? Så har de en högre produktivitet. Det får en väldig hävstång. Mm. Vi är tyvärr dåliga på att berätta. För vi är ju till stort del, de flesta, inte jag då, men de flesta som jobbar som är, vi läckte med det. Vi är där för att hjälpa människor. Men våra kunder räknar på och ser att det här är en bra affär. Det är därför jag har så långa samarbeten. För tror någon att det bara handlar om vad facket säger eller vad lagen säger? Nej, det är en ganska liten del. Idag är det ju faktiskt för att stödja organisationerna och utveckla dem. Mm. Och då är det roligt att ha de här långa... Men jag skulle jättegärna ha mer revenue share. Det hade jag väldigt gärna. Jag är beredd direkt att diskutera det. Jag tror vi får tacka så mycket där, Joakim. Tack så mycket allihopa. Och tack alla för att ni var här idag. Tack.